Sen så här, jag har inte mycket till gästhanddukar, men jag hängde upp den här bruna handduken i duschen, va? Så ska du in i duschen och bara säga till, bara, den hänger där. Jag vill att du känner dig som hemma. Det är en regel jag har. Alltså, a friend of my friend is always a friend. Va? Och grannarna är rätt schyssta, liksom, förstår du? Mm. Du kan liksom inte spela Black Uhuru typ 3 på morgonen, va? Med fullt ståpomp. Va? Det går inte, va? Med basset på byggen och köra. Det rockar inte. Va? För att jag har ju headbangats och andra dörr här på en fest, va? Mm. Och det hörde de ju, vet du. Du behöver inte fundera så mycket liksom, på saker och ting, utan koppla av och känn dig verkligen fin. Och är du hungrig så är det bara liksom, plocka i kylen, va? Finns det så finns det. Märker jag att det finns bara en ärta kvar, då får man lösa det då. Liksom, så på sommar då kommer ju polarna, brudarna, när Eva brukar grilla här utanför. Och det är därför jag måste plocka bort granen snart. Alltså.